Ja, Lucian, vad säger man om den? Ja? Det kör vi. Ja, det är ju lite generationsskifte det. Ja. Jag kommer att tänka på en grej där. Några av killarna i dansbandet Skott kom fram till oss och sa så här: vi såg er på konserten när vi var 9 år. Ni var jättegamla. Ja, det är inte man ska fokusera så mycket på det där med ålder, va? Man ska tänka positivt. Man ska tänka framåt. Vet jag tänker ålderdomshemmet. Jo, men alltså, kolla här nu, va. Alltså, vi kommer ju sitta där tillsammans med Black Ingvar, Hammerford, Hardcore Superstars, G-Party och Arvingarna. Okej!